Hallå och välkommen tillbaka till en ny 90EQ-video. Det var ett väldigt bra tag sedan sist. Jag vet inte om man hör det, men jag är lite smått sjuk idag. Så jag hoppas jag kommer kunna ge bra commentary ändå. Men 1.14 har kommit ut nu. Och jag hade tänkt mig att vi skulle gå och leta efter en sån här villager raid. Oj, den ska inte ligga. Nu kan vi inte öppna kistor. Jag fick inte öppna kistor för. Allting lagat upp eller? Ja. Okej, okay, som sagt, planen med det här avsnittet är att jag ska leta efter en village och köra det här village raid eventet som har kommit då. Jag tänker att de här bra grejerna behöver vi inte ha med. Jag kan ta med dem. Jag är ledsen om jag låter helt förstörd, men ja. Som sagt, jag är sjuk idag, så okej, okay, så jag tänker mig att en village borde, jag vet inte, det kanske är svårt. Jag tänker mig typ att vi kan inte åka runt för att vi har inte vingar. Vad finns det, en villager? Eller en village? Vänta, hur blir det med Iron Golem Farm? Räknas det som en village? Jag måste inte typ söva en krasch nu bara för att jag åker båt. Jag märker att chansen är väldigt seger på att ladda in. Ja. Var är jag någonstans? Hamnar min båt där. What? Hur, okej. Okay. What? Ofta man kan ramla genom världen genom sån här bugg. Hur ska jag komma upp här nu? Jag vet inte ens vilken. Åh, oh, nej. Vad är jag? Okej, jag har ett ännu. Jag har ett till problem. Jag hittar inga koordinater. Jag vet på ett ungefär vart jag ramlade ner någonstans. Eller i alla fall liksom. Okej, hej på dig. Nej. Dit vill vi inte gräva upp igen till, antar jag. Kan jag sluta brinna? Så tack. Nej, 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 nej. Okej, så kan den inte ha varit. Kan. Där! Åh, oh, nice, vi hittar tillbaka. Nu har vi ingen båt. Vänta, varför gick båten sönder förresten? Har de ändrat det igen så att de kan. Jag vet inte. Det ser ut som att vi får flyga. Okej, okay, never mind. Jag vet inte. Ska jag verkligen behöva springa hela vägen? A few moments later. Oh, var det en båt här? Hitta en båt. Får bara köra försiktigt med den. A few moments later. Nej, nej! Så den här båten skrämmer livet ur mig. Det är bara 600 block till. Okej. Okay.
Nu borde det inte vara någon fara. Okej, okay, jo, det var det visst. Okej, okay, tack. Jag kan inte hoppa av båten. Jag kan inte få båten. Men va? Okej, efter många om och men så är vi äntligen framme i Nuetia. Så där. Nu ska vi bara till ända också. Jag hoppas det inte dröjer för länge innan de uppdaterar Optifine. För det är bara jobbigt att det ska hålla på och blir sån här renderings... Oh, vänta. Oh. Hello. Det här har jag inte sett. Det var riktigt snyggt. Ah. Det coola är att jag har faktiskt haft en... Inte i Nuretia, men jag har haft en fundering på att bygga något sånt här. Och typ, det ser typ exakt ut så som jag... Inte exakt, inte själva bergdesignen som en själva upplägget ser likadant ut. Hmm. Coolt att man faktiskt byggde en sån här arena. Den ser riktigt grym ut också. Ah, okej. Okay. Ja, vi kan inte flyga till den. Okej. Okay. Är det... Okej, okay, det är en bara. Okej, okay, då hoppar vi ner i end. Får vi se vad End har att erbjuda. Med lagg eller andra konstigheter. Jag är lite rädd faktiskt. Ja, ah, titta där. Ja, glöm att jag åker båt på den sträckan som är här. Nej, men jag kanske inte ens kan åka här längre. Just det, de byggde om här. Det kanske inte går att åka båt här då. Jag kan inte gå jättefort just nu, men jag tror det är för att det är fler på servern inne. Oh. Kan det vara därför det inte går så snabbt? Jag kanske klarar mig med 230 i alla fall. Ja, jag springer tillbaka med så lite. Men... Antagligen kommer det bli nedtepad igen i vattenissen. Ja. Okej. Okay. Det var jag hamnade nu. Aha, jag hamnade här. Det... är en nackdel. Tror jag. Hmm. Vi skulle kunna prova nu och se om Iron Golem Farms räknas som en village. Här har vi en village, men det finns inga villagers här utan alla är här uppe. Jag skulle nästan vilja hitta en ny village. Så enligt 90GQ-kartan. Så om vi skulle åka hitåt. Ganska långt. Typ. Vi kan blanda lite mellan att flyga och springa. För er kommer nog inte vara så stor skillnad för att för er kommer jag nog klippa. 15. Här hade vi en bondgård som var rymt. Ramen går i topp just nu på såna och så ska vi försöka fixa det. Så vi måste logga ut för att fixa. Okej. Okay. Ja, men då kommer vi tillbaka helt enkelt när allting är fixat då igen. Och det här är till skepp.
ta en screenshot här ifall jag skulle vilja göra någonting här någon gång. Intressant. Men då gäller hur det här skeppet har kraschat egentligen. Han måste ju typ ha velat åka här och sen parkera här precis, men failat totalt. Alltså liksom typ åkt för nära och verkligen skrapat upp. Eller så är det väl som Titanic. Fast istället för isberg så var det en sandklump. Det här var ju lite jobbigt. Nej vänta, det var inte alls. Vi kan bara simma rakt igenom. Oh, bottle. Oh, nice. Lite mysiga saker här. Jag sa i en stream häromdagen att jag hatar simanimationen. Men... jag kommer inte ens ut här. Men när det gäller sådana här grejer, att man kan simma liksom genom mindre ytor och sådär, då älskar jag dem faktiskt. Men det är lite så här hata-älska-relation jag har med simanimationen. Mending leather boots. Wow! Kolla de här bergen. Okej, okay, detta är definitivt nygenererat, för vattnet skulle inte runnit ner så här. Wow, vilket berg alltså. Jag måste spara ner. Nej, fel knapp. Så. Det är nästan man är lite syn på att sätta ner en stad här faktiskt, för det... wow. Jag antar att åka till en gammal village hade funkat. Men sen känns det inte lika kul, för att... jag vill se hur de nya städerna ser ut. Plus att det finns väl lite block där. Man kan, lite nya block som typ den här klockan, va? Man kan säkert crafta klockan, men... är inte nya så här workbenches också? Spara ner koordinaterna på den här också, för det var också ett fint ställe. Åh! Oh! Vi hittar en village! Nice! Okej, okay, så det här... Vi får gå igenom alla hus, för jag har inte kollat så mycket i de här nya. Okej, okay, så här har vi bara en säng. Okej, okay, här har vi också en säng. Så här kommer jag kunna... här finns en låda. Potato. Uff, fy vad du skrämmer livet ur mig. Varför tittar du på mig sådär för? What? Han vill inte prata med mig. Han hatar mig. Här är liksom ett nytt block. Repair and... men om de blir sura på mig för att jag tar det här blocket från dem. Det verkar inte vara jättemycket variation än så länge i husen. Här är lite mat. Hur är det man aktiverar det här eventet nu då? Jag kommer nog inte köra eventet nu i det här avsnittet. Wow. Tjena! Oj, hjälp. Jag gillar att den där villagen härmar mig när jag sa hem. Wow, tjena. Vad är det du har där bakom? Blast furnace. Just det, de här blocken, de här har jag velat haft ganska länge. Just det. Men jag kommer avsluta den här sektionen här. Så hörs vi i nästa avsnitt där jag antagligen förbereder mig för fight här. Så ja, jag kommer bosätta mig här ett tag. Ursäkta för det ljudet. Ja, jag håller på att söka på en LOL-match här samtidigt, så tack så mycket för att ni kollat. Hej då.